svara på en fråga från Marianne Utterdal, Sjukvårdspartiet, om Region Värmlands förmåga att överta vårdcentraler i egen regi. Men vi vet när vi pratar om vårdcentralen i Grums att vi hade svårt att bemanna den tidigare. Vi vet att Capio har haft svårt att få ekonomi på den både före det här styret och under nuvarande styre, så bägge mandatperioderna, och man väljer nu att lämna. Men det betyder inte att jag känner mig trygg. Vi ska följa den frågan väldigt noga och vi behöver fortsätta under flera år framöver med den utvecklingen att vi har högre uppräkning till vårdcentralerna än till övriga verksamheter. Tack. Det finns en stor oro där ute kring de här sakerna och det är Capio, vet vi, har sagt ifrån sig avtalet. Men det kommer information från fler håll om att man är på väg att gå i samma riktning. Jag hoppas att det är diskussioner och inte fakta. Bakgrunden till det här är ju att trots att de här ökningarna, och det gjordes ju en del satsningar när vi tog vårdvals, alltså krav- och kvalitetsboken sist. Det var satsningar i det som vi i Sjukvårdspartiet ställde oss bakom och tyckte var väldigt bra. Det vi var oroliga för, det var att förändringarna i ersättningssystemet gick för snabbt. Därför valde vi att rösta med Värmlands borgerliga i deras förslag att det skulle vara en process. Utöver det så togs ju också bort det här med likvärdiga villkor. Det som betyder att när inte vi klarar av inom ram för vår egen verksamhet så betalar man ut till de privata utifrån det. En konkurrensneutralitet. Inte världens bästa system utifrån att vi borde ju faktiskt ha pengar som verksamheterna får från början, så Sjukvårdspartiet välkomnar att det kommer mer pengar till primärvården. Det är precis det som behöver ske i omställning till nära vård. Men när vårdcentraler som har lyckats bemanna, som har lyckats att bedriva en verksamhet utifrån samma villkor som vi har till våra egna, inte ser en möjlighet att gå vidare, då är det skäl till oro. Så jag är glad att inte ordförande känner sig trygg. Och jag hoppas att det verkligen arbetas noga med denna fråga. Tack. Tack så mycket för det. Då kan vi lägga den frågan och svaret till handlingarna.